som någonting man i alla fall, man måste i alla fall gå hit och pröva själv. För jag menar, går man hit en gång så kommer man vilja komma tillbaka. Det vill säga att det ligger som en pråm på vattnet mitt i Stockholm. Det är, man behöver nog inte säga så mycket. Det är bra, trevligt, trevliga människor. Det är utmaning, för du får alla möjliga frågor och önskningar och beställningar. Stå i solen och göra det du älskar. Och ha solbrillor. Alla, vad ska jag säga, som någon gång får förmånen att jobba som köksmästare eller kökschef som får bygga sin egen meny, de sätter sin egen personlighet på den. Tre tallrikar till humrarna. Och det här är min personlighet. Tre humrar, tar vi tre humrar minut här då? Ja! Här är då levande humrar som vi serverar på MS Gärda. Vi kokar dem alla minut till våra gäster. Rätt smarrigt. Sverige, jag har tänkt blågult hela vägen, mer eller mindre. Kanske lite franskt inslag, men nu är vi i Sverige, Stockholm, vatten. Lite inslag av musslor, fiskgrytor, det enkelt. Men det ska finnas en röd tråd och det ska finnas någonting som alla vill ha på min meny. Toskagen. Chokladdoppade jordgubbar. Ja. Och då ser vi. Nej, det var jättegott. Supergott, ja. Verkligen. Fantastiskt samarbete mellan kök och servis. Det här tycker jag om. Allt från kärlekspar till glada ungdomsgäng som vill festa till och ha kul. Väldigt blandad publik, verkligen. Det är väl det vi försöker uppnå också, att alla är välkomna.